Så när jag ändå håller på så tänkte jag byta kopplingsslang mellan huvudcylindern och slavcylindern. Så jag har en spunnen slang där. Och själva slavcylindern, det är den lilla grejen med nippeln där som ni ser. Så går slangen under själva ABS-lådan upp här. Och sedan så sitter den där, det är den där rackaren, och jag tror att det är ett klipp som man behöver dra ur på andra sidan där. Sen när den ska den bara dra ur, så får man skruva ur den änden, sätta tillbaka den nya slangen och sedan lufta systemet. Så där, då har jag fått bort slangen och den sitter då med en bajonettkoppling där. Och sen sitter en bajonettkoppling där som syns. Där nere syns den. Och på varje ställe så har du ett klipp som ser ut så. Och sedan får man då lossa på den där. Och sedan byta till den. Så att då är det nästa steg. Sådär ja, precis som jag sa det så behöver man trycka in klippet i hållaren först innan man trycker dit själva slangen. Så man ser klippet där i den svarta plastbiten. Sen trycker man bara in bajonettkopplingen. Och här då, problemet är ju att klippet sitter ju här i, som jag sa. Men då, när man trycker ner på bajonettfattningen, som är den här grejen, så åker den ner i kopplingshuset. Så då får jag ta en metallbit och göra en urgröpning där och lyfta upp den här och ha den som håller emot där. Så att nu då så ska man då kunna trycka på den där. Så är det bara att trycka ner och hoppas att den här metallbiten håller emot så att klippet klickar i. Får vi se hur det går. Ja, då blir det uppenbart att man inte är någon tränad bilmekaniker. Klippet måste givetvis sitta på utsidan här för att armarna ska kunna röra sig. Så att nu ser man den kanten där och den kanten där. För sätter man i det rakt från sidan så går de där kanterna in i sidan på själva röret. Så att, ja. Är man dum så får man lida. Då tar det lång tid. Men lite taskig skolning i det här fallet. Man kan inte vara duktig på allt. Men nu ska det bara vara att trycka dit i alla fall. Och naturligtvis funkar det helt galant när man gör rätt. Pucko. Det var bara att trycka dit med handkraft. Krävdes ingen speciellt hård kraft överhuvudtaget. Och nu sitter den ordentligt där. Så att nu har vi den där. Sen går slangen ner här. Nu ska vi se om vi lägger lampan så att det syns. Och så har jag satt vaddering på slangen där. Så att när den ligger och vibrerar mot växellådan. Men jag ska se om jag kan. Jag ska nog sätta ett buntband mot den ledningen där. Så att den ligger i luften istället för mot växellådan. För att den kommer alltid skadas om den ligger mot växellådan. Och här. Och sedan. Så går den här och sen in där. Så att ja, nu är det bara att sätta tillbaka bromsservot och allt annat mök och sedan lufta kopplingen och lufta bromssystemet. Så då håller jag på att lufta kopplingen. Då har jag kopplat in en slang där som går ner till en behållare. Och så har jag ordentligt påfylld bromsvätskebehållare där. Sedan använder jag en sopkvast som jag trycker ner kopplingspedalen med. Och varje gång jag trycker ner den så
släpper jag på nippeln där och så ska det komma ut ren bromsvätska och inget mer. Och då ska det vara okej, fast jag får inget tryck i kopplingen, så jag kanske måste starta bilen för att liksom se om det funkar. Så jag kanske måste lufta den sen, även efter att jag har luftat bromssystemet. Vi får se.